Okay. Nu är det dags. Stunden har kommit. Mats Mileskär har lämnat sitt kontor. Men han är kvar på radion, så jag ska bara försöka smyga förbi med kameran. Så ska ni få se det roligaste jag vet på hela radion. Mats Mileskärs kontor. Ser ni som det ser ut? Han är den enda som fortfarande sysslar med sån rullband. Ser ni? Rullband. För mycket. För mycket skivor. Stackars Mats Mileskär. Kan inte jobba med teknik. Deppigt. Ja, nu har ni sett det. Säg inget till någon att jag är tjuvfilmad. Hejdå. Och har du bra i helgen också efter. Hejdå.